Batman. Oh. Ja! Jag är grym på det här. Jag är... Vilken är Batman egentligen? Det är typ en hand. Men get your shit together, det är Batman, helt klart. Känns som Anster, Theros, Extromens, Powergurken och Solas. Och vi kör Draw My Thing på Mindflex. Jag är bäst. Okej, så det här är då ett... Är det bara Solas börja, Solas börja. Man ska rita och så ska man gissa. Kolla att det här är måla. Solas, rita. Du fick ett ord och du ska rita det. Line. Black. There. Black and yellow. Vad steg du är. Black and yellow. Dick. Dickhead. Varför inte man säga head? Nej, det är olagligt. Sår. Jag skrev knife och den bara nej, det är censurerat. What the fuck? Vad fan är det då? Jag fucking ingen aning. Helikopter, är du sjuk i huvudet? Vad fan är det? Jag trodde att det stod sword. Okay, hur fick du helikopter till sword? Är du med huvudet? Hur fick du helikopter till sword? Vad fan? Inte ens i närheten. Jag är dum i huvudet antagligen. Oh my god, är man pro eller? Zeta. Sleeping. Oh, kolla. Yeah, jag är värsta på hardcore pro. I'm pro bitch. Oh, jag är värsta pro på... Hashtag first place. Okej, okay, så jag var ganska bra på att rita som ni märkte. Hashtag first place. Åh, kolla parkour pro. Men du kör spelet istället för att göra något annat. Men jag har lust att köra parkour pro. Okej. Okay. Okej, okay, vi går ner. Så vi får en bättre look. Whiteboard. And yellow. Ni ser att det finns, att man ser bokstäver där uppe. A. Var? Vad fan gör han? Han bara står och slår. Han fattar inte hur man gör. Och kolla. Det är Apple måste det vara väl. Black ja, and yellow, black and yellow. Fan är det där skit? What? Ankle. Åh, men okej. Det funkar bra. Men det var ju fett lätt att gissa ändå, jag fattar inte hur. Oh my god, jag skrev fel på en bokstav ju. Jag skrev angle. Fast det är ju helt olika saker, men... Ja, jag vet. Noob! Det kan inte England. Noob. Vadå? Line. Black. Blood. Tampon. Hov. Terrius HD. Wow, blöd. Det där ser verkligen ut som en pingis. Pingisrack. Alltså, jag vågar inte. Det ser ut som... Jo, det är pingisrack. Skriv pingisrack. Jag vet inte om man säger det på engelska. Inte jag heller. Jag vet inte, ping pong. Tennis rack. Ping pong. Oh my god! Fucking, du är gud. Men det är ju inte tennis, det är ping pong, alltså tennis fan, är helt det annat. Fan, det heter tennis rack! Vad fan är det här för något? Sorry. Torch. Fan. Men vad fan? Fan är det jag som skriver alltså? Tobbe. T-O-W-E-L. Fan vad tråkig du är. Taul. Jag vet inte vad det är för något. Va, vet du va? Taul. Jag har ingen aning vad det är heller. Fan vad du är tråkig på det här. Vad du? Jag vet inte vad det betyder. Det är handduk. Ja, handduk. Ja. Nu vet jag. Ja, usch. Ping pig. Jag måste skriva. Bikini. Men stava Hugo, whatever. Okej.
Nej, det är blå. Vet du att det var en kopp? Okej, jag suger på stava. Jag vet. En vill. Nej, en vill. Oh, alltså, ja, oh my. I hate to you. Mm. Oh, hur I'm fan so ska jag göra det här? I'm so pro, you can suck my dick. I'm pro, I'm hashtag first place, oh my god, I'm so pro. Det här kommer inte gå så bra. Ja, det funkar inte. Vad är det där? Framtiden. Vad fan? Va? Titta på. Det ser ut som ett ljus. Mm. På snedden. Space. Spaceship. Du ser ut... du kan ju typ skriva Star Wars. Hur ska man måla spaceship? Med vingar. Ja, men de hoppar över mig. De hoppar över mig. Men ingen bryr sig om det. Nej, din, nästa gång är din tur. Han skriver också bara. M, U, O. Nej, D. Fan, vad var den? Va? Du borde veta det här om du är ett Pokémon-fan. Mudkip! Fan! Yes. Alltså, men varför kunde han inte rita det? Vilken idiot. Jag skrev Mudk. Och det var ett svärd tydligen. Ja, men självklart. Allt är svärd på Mindplex. Jag skrev cigarett. De bara, nej. Ingen rökning här. Och så skrev jag blaze it. De bara, nej. Vad står det? Vad man ska måla? Det står i chatten. Det står i chatten. Chatten. Get your sheets together. Jag sa chesten. Solas du suger. Ja. Ja, men står du uppe. Skåbaren. Vad fan gör du? Du alltså seriöst. Jag vet inte. Learn the English. Learn to play. Fan, vad tråkig. Men jag skulle skriva brush. Mm. Men det är push. Alltså skriv inte, det är så jävla tråkigt. Du kan inte välja vilket ord du ska ha, det står vilket du ska måla. Ja, men det stod där ju. Nej. Usch. Vad sa du tänkte måla? Va? Vad tänkte du måla, sa du? Det stod brush, så... Nej, det stod nej, push. Push. Uh-huh. Ja, ja. Get your sheet together. Batman. Oh. Ja! Jag är grym på det här. Jag är. Du kan även vara Batman egentligen. Det är typ en hand. Men get your shit together, det är Batman, helt klart. Mm, man ser det. Ja, alltså, jag är pro, seriöst, jag är pro. Nej, det är jag som är. Jag är sämst. Ingen bryr sig. Nu skriver någon Batman. Man bara, okej. Läck dit. Efter, något. Lägg. Lägg. Stripes of Doom. Television. Det är två ord som nu heter. Där jag suger. Funkar inte. Oh my god. Vad var det va? Get wrecked. Yes. Neverport. Ja. Oh my god. Fot. Va? Ni suger om ni inte kan gissa det här. Åh! Oh, hur fan är det där en björn? Alltså, avslöjade du det? Ja, men hur fan är det en björn? Oh my god. Vad fan?
Och en kille skrev beast. Ja, det är fan beast. Och dessutom har han svärd på ryggen nu också. Mm. Hur fan är det? Ja, nu kommer Ping Pig. Eller så jag brukar kalla honom Ping Pig. Jag är jättedålig, jag tror de är... Sollas, du har inte fått ett poäng. Du skriver inte ens i chatten. Jag vet! Fan! Det var, ja, det, liksom var, det var en bra sak. Det var... Ja, det vet jag också. För då såg jag inte det där uppe. Ja, fin, typ fin, fins svart kvadrat. Fan, är det här? What the fuck, yeah. Ingen aning. Obsidian. Om det, okej, okay, det var det. Nu är okej, okay, det var faktiskt ganska bra vid också. Jag skulle inte kunna göra det bättre. Jag vet inte vad det här är. Cryon. Ni kan inte säga ordet, jag vet inte vad det är. Eller? Det är krita. Okay. Vadå? Hur stavs det? Krita. Crayon. Nej, säg inte. Perfekt. Fint. Get your shit together. Jag fattar inte. Vad, hur stavas det? Nej, det får inte veta. En kille gissar det creeper. Okej. Okay. Cry on. Hur skrådvin? Cry skrådvin. Ja, tack lov. Sista sekunden. De bara, ah, nu ser jag. Jag kommer okay, vinna. Sista rundan. Här är sista rundan. Jag vinner. Ja, det finns ingen chans att jag kan vinna nu. Solet så står där borta avgå bara. Nej, det är ju inte vant. Han får det bara red shit. Red shit. Oh my god, det var censurerat också. L. What the fuck är det? What the fuck is that? What the fuck? Så... Det är typ... What the fuck? The fuck? Va? Tetris! Yes! Ja, jag hade... Jag har inte... Fan, inte Tetris. Okej, 1, 2, 3. Det var fan bra. Så ja, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni, ifall ni gjorde det, så glöm inte att gilla och prenumerera och sånt. Så får ni ha det så bra.